Hej! Jag heter Marika. Jag är producent på Raseborgs sommarteater. Jag är på väg att köpa lunch, men jag tänkte att jag gör en liten gallup här på vägen och kollar att vad är ett bra sommarteaterväder? Jag ska se om vi hittar någon som jag kan fråga. Ja, där är någon gubbe. Jag frågar honom. Hej, ursäkta. Ursäkta, får jag störa? Jo. Vad anser ni vara ett bra sommarteaterväder? Siis kesateater. Ja, den sommarteater. Jo. Oh. Men alltså sommarteater. Det är underbart. Man samlar sina vänner och bekanta. Och så kör man enda vägen till Raseborg i kort tid. Ja. Så man hinner ta sig en munk eller två på stället. Ja, men nu så tänkte jag fråga att hur är ett bra sån här sommarteaterväder? Ja, man kommer ju på plats då och så bänkar man sig. Och ser sig omkring och vinkar systematiskt till sina bekanta. Som man sedan i pausen går och minglar med en aning. Ni förstår säkert. Ja, det låter jättetrevligt. Och så bjuder man dem på några läckerheter man får från den kiosken. Ja, precis. Men det där, jag tänkte fråga att hur tycker ni att vädret borde vara när man far på sommarteater? Att vara ett bra sommarteaterväder? Väder? Ja. Vad skulle väder ha för betydelse? Produktionen den rullar på, oavsett vad den är för väder. Det kan ju regna hur mycket som helst. Och allting rullar på som vanligt. Det är den professionella skådespelare. Ja, och om det nu kommer en droppe eller två, då får man väl ta med en regnrock. Vad menar damen riktigt? Ja, okej. Okej. No, man får väl ta till gamla klischén lever väl ännu att det finns inga dåliga väder, det finns bara dåliga kläder. Här är några flickor, jag kan fråga dem. Kanske vi borde ha en ny slogan. Raseborgs sommarteater i alla väder. Jag frågar de här flickorna. Hej, sorry. Får jag störa er? Ja. Jag är från Raseborgs sommarteater. Jag tänkte fråga, vad tycker ni att det är ett bra sommarteaterväder? No, alltså, jag tycker nog att vilket random väder som helst går liksom. Ja, no, när det ändå inte beachkelly så kan man ju vet du lika gärna gå på teater. Ja, precis. Ja. Exakt, sommarteater awesome. Ja, precis. Okej, okay. Tack ska ni ha. Jättebra. Hej, vart var det här?